till. Jo, tack. Tjena grabbar, läge. Vad är du? Konnichiwa, va? Oj, hur kommer det stanna? Hur mår du? Läget? Jo, det är bra. Jobba. Välkomna allihopa. Hur mår du? Det ska vi ta reda på under den här dagen. Hur är det då? Jo, då. Hej, hur mår du? Hur mår du egentligen? Nu kan du göra en hälsokoll på apoteket för 250 kronor. Läs mer på apoteket.se.